processen att återskapa hennes konst tänkte jag först att den är ju kanske den lättaste, därför att de är ju dokumenterade, det finns en stiftelse, de har liksom fotograferat alltihopa. Det som visade sig vara en utmaning var att man inte riktigt var säker på hur hon har gjort. Alltså att, och vi har inte någonsin riktigt fått se dem på riktigt, alltså hålla i dem. De är ju ute på utställningar runt omkring. Så att vi har pratat med olika konservatorer som har varit jättehjälpsamma. Och sen har vi försökt prova och liksom testa oss fram. Och vi har haft en hel grupp av fantastiska målare som har gjort tester. Vi har gjort dem i olika stadier. Så att det gäller ju att ta reda på. Liksom, hon har först haft ett papper, sen har hon limmat pappret på duk och sen har de målat på det. Och det går också väldigt fort därför att färgen torkar super, super snabbt. Och då har vi också diskuterat mycket med Lasse som var intresserad av den här gruppen. Och det här fick vi också höra av en av de här människorna som har jobbat mycket med henne. Att det är nästan omöjligt att göra det här för att det torkar så snabbt. Temperan så att liksom du behöver vara flera för att få det att fungera. Men så det har varit mycket, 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 mycket liksom detaljresearch. What do you think? Vilken gjorde filmar då? It was so beautiful to see all the artwork and be surrounded by that. That was really special. So the process of the Hilma prints, the 10 largest, was there's a whole series of scenes in the film where we are painting. So they were all painted on the floor and she had done the outlines for all the shapes. So the art department had it so that they were in progress. So you would take one off and then it would be further down the line and then you would do some more colouring. Ja, i preparation för den här filmen så jag vill lära mig att måla, eller inte lära mig att måla, jag är inte jättebra på det, men jag vet hur man håller en borste och ser ut som man vet hur man målar. Så jag gick i en konstklass och så har jag jobbat med de som jobbade med att göra alla de här tavlorna. Så de är ju jättetalangfulla och de lärde mig alla teknikerna som Hilma använde, typ hon använde en pinne med en penna på, så man kan vara väldigt fysisk när man målar. It's big! It's a big temple. Alltså det som har varit scenografimässigt tror jag mest utmanande, det är ju mängden av hennes produktion. Alltså att vi har ju inte bara gjort de här 10 stora, vi har ju gjort alla svanen, serien, de är väl runt 15-20 stycken, och duvan serien är jättemånga. Det är allt, alltså vi pratar om över 100 verk. Plus alla hennes böcker som vi har gjort och bundit in med bilder av det här och alla anteckningar. Och sen har vi gjort böcker av Stein, alltså det, just grafikbiten är enorm. Och det är det lilla man inte ser, liksom. Men där ligger mycket kärlek och mycket kraft.